tror jag. Så, vad bra. Okej. Roligt att ha det här, Jari. Som sagt, andra gången. Vår första återbesökare. Jättekul. Ja. Vi hoppas att det blir fler gånger senare, vem vet. Kan ha en återkommande punkt med dig. Ska bli jätteroligt att höra vad du har att säga och dina erfarenheter som du har skaffat dig under tiden i New York. Det är väl helt enkelt så att vi ska lämna över till dig direkt, tycker jag. Så du får tiden att berätta själv, och då kommer vi också få bort ekot, tror jag, så fort jag slutar babbla. Jag ska koppla bort min video. Så. Sen ska vi byta till det här läget. Vi ser att vi hamnar på rätt. Sådär. Jag har fått fixa lite med den. De blandar ihop sig texten här. Men jag har fixat till. Jag hoppas att den ser okej ut för dig sen när du kör igång. Okej, Jari. Varsågod och sätt igång. Tack så mycket, Bengt. Då ska vi se här. För det första, om vi kör lite detaljer först. Hör ni mig okej? Och ser ni allting som ni ska göra? Kan ni blippa lite grann i chatten? Ja, det ser strålande ut. Vad häftigt när det rasslar till lite grann där. Ja, god morgon allesammans tänkte jag säga. Men det gäller mer för mig just nu med 6 timmars tidsskillnad här från New York. Och titeln på det här webbinariet är ju då På spaning från New York. Jag var inte helt säker på vad det skulle innehålla eller vad jag skulle fylla med det med från början. Men jag förstår Bengts valda titel där, för det låter ganska klatschigt. Och det jag är mest nervös över just nu, det måste jag säga, är att slidesen har hoppat om lite grann. Men å andra sidan så någon PowerPoint-jockey har jag liksom aldrig riktigt varit. Så att jag hoppas att slidesen i alla fall säger vad de ska säga och att budskapet går fram. Det är ju trots det som brukar vara viktiga. Så, låt oss kasta oss in i handlingen. Jerry Silver heter jag. På webben så kallar jag mig Dr. Spin, som en del av er vet. Det var ett namn som jag liksom la till när jag hängde på Nightlife i början av någon gång kring millennieskiftet där. Jag hade börjat plugga PR och jag tyckte liksom att det här med leka med ordet spin-doktor var roligt. Sen har det där helt enkelt hängt i, och trots att jag faktiskt har fått en del negativa reaktioner. Du kan väl inte heta Dr. Spin och vara seriös PR-konsult. Men det där har hängt i, och nu är det kvar helt enkelt. Och jag vet inte, jag gillar det. Det är också som så att de flesta känner till mig via bloggen. Jag har fått höra många gånger att om man googlar PR-relaterade saker så brukar man ofta ramla in hos mig förr eller senare. Men för mig så har bloggen också varit både en välsignelse och ett ok på ett sätt. För att jag har alltid blivit väldigt ihopkopplad med PR i digitala medier. Jag som den lilla narcissist jag är vill ju gärna tro att jag är en hejare på allt som har med PR att göra. Men om jag skriver om PR brett så är det ingen som vill läsa det. Men när jag skriver om PR i sociala medier så är det ett hejdundrande intresse. Så att därför har väl inriktningen på bloggen växt fram tillsammans med det lilla svenska PR-communityt. Vi är ju en ankdamm där som inte är så jättemånga trots allt. Jag hittade också på Alexa som hade gjort en audience snapshot. Man skriver in sin webbadress och så får man en liten audience snapshot på sin blogg. Och det här är jag väldigt stolt över, att jag besöks most frequently by females.
who are in the 35-44s, de har barn och de är högutbildade och de surfar min blogg från jobbet. Perfekt, perfekt målgruppsanpassning det här. De här tjejerna sitter på många PR-budgetar, vill jag lova. Så det är jag grymt stolt över. Anledningen till att jag har fastnat så mycket för sociala medier som jag ändå har gjort, det är helt enkelt beroende på att jag fascineras av att det är en så ren kommunikationsform. Det ger en röst åt alla med en dator, skrivkunnighet och internetuppkoppling. Och eftersom man är fri att faktiskt bara göra sin röst hörd, oavsett om det är för sin egen vinning eller för andras vinning eller för att man vill göra det. Och här tycker jag det är spännande hur vi i Sverige har sett så många gräsrotsrörelser och så många alltså sammankopplade, oplanerade kampanjer som har växt till någonting större och hur diskussionen adderas på ett pluralistiskt sätt och faktiskt skapar någonting som är större än de ingående delarna. Jag tycker bara att sociala medier, trots alla troll, trots alla allt brus, så tycker jag att det är en så otroligt ren och vacker kommunikationsform. Och den är också så komplex, vilket gör att det känns som att det finns så mycket att lära hela tiden, att det verkligen inte går att på något sätt bli fullärd. Lite kort om mig och mitt liv i varumärken. Så bestämde jag mig någon gång när jag låg ute i Graningeskogen och frös. Jag gillar naturen, men jag är ingen friluftsmänniska liksom. Då bestämde jag mig för att, nej, för tusan, hade jag pluggat teknik innan och är inte så här överdrivet förtjust i matematik, men jag älskar orden och ordens makt. Och då bestämde jag mig för att, nej, nu ska jag minsann byta spår här och så ska jag göra någonting som jag verkligen brinner för. Och via PR-programmet på Mittuniversiteten så började jag plugga PR. Jag började skriva ner alla mina tankar om PR. Som doktor Spinn, en nystartad byrå, tog en chans och tog in mig som första anställd där med Spotlight PR, som jag är evigt tacksam för. Vi jobbade stenhårt under ett antal år. Jag drog igång PR of Sweden, som jag hoppas att många av er går med i efter det här om ni inte redan är medlemmar, där man kan diskutera digitala PR-frågor, PR-frågor generellt och liksom knyta band sinsemellan. För att är det någonting PR-branschen behöver så är det transparens, transparens, transparens. Det är på det sättet som vi kommer att kunna tvätta bort vårt skamfilade rykte. Därifrån till Springtime och efter ett tag affärsområdeschef där för sociala medier och utveckla vårt erbjudande där. Sedan engagerad också i Piratpartiet. Jag är inte längre medlem utan har gått ur för ett tag sedan på grund av tidsbrist helt enkelt. Det är ganska krävande. Så att därifrån då så blev jag egentligen ganska nischad mot digitalt. Så att därför så är det jag och en kille till som kör en byrå som heter Whisper, som håller till här i New York. Men vi har precis också öppnat ett Stockholmskontor som vi kommer att lägga lite kärlek på här framöver också. Vi är båda svenskar och vi har flera anställda svenskar på byrån, så vi är lite grann av en svensk byrå här i New York som heter Whisper då. Och vi har inte riktigt kommit överens om vad vi ska kalla oss. Just nu så kallar vi oss för en social media agency. Men å andra sidan så är vi fullt medvetna om att det är lite grann som att kalla sig för en television agency. Det är väldigt kanalfokuserat. Men samtidigt så är sociala medier mycket det som det pratas om nu. Så man vill heller inte springa ifrån världen. Men en digital kreativ strategibyrå kan man säga att vi är. Och jag då hipp som happ, för jag hade ju tänkt starta en egen byrå i Stockholm. Det var min grundtanke, men så blev det som så att jag istället är med och driver en byrå här i New York och har gjort det nu under ett tag. Så jag tänkte dra lite granna
lite spaningar kring det här längre fram. Men också prata lite grann om min bild av digital PR. Jag ser också här att det hackar lite grann för er, men jag är säker på att Bengt gör sitt bästa här i bakgrunden för att fixa med tekniken. Så, några digitala PR-trender från USA. Det här är ju lite spännande eftersom USA ska sägas först. Och det här säger jag som en liten disclaimer faktiskt. Kan tyckas det fegt, men jag menar, USA är ändå så pass stort. Och att befinna sig i New York där jag befinner mig är ju inte riktigt representativt för hela USA. New York är på många sätt mer likt Europa. Men ändå så måste det ju sägas att i det här fallet så sitter många viktiga organisationer, har sitt högsäte i New York. New York har blivit väldigt mycket en hubb med Foursquare och en massa spännande startup-företag. Och jag skulle inte säga att att New York börjar ge liksom Palo Alto, Silicon Valley och de här hubbarna en riktig konkurrens. Men när det gäller sociala medier så är New York riktigt hett och här händer jättemycket. Och det är var och varannan kväll så är det hur många meetups med spännande människor som helst inom branschen. Och många gör bra och spännande grejer. Så jag tänkte dra tre övergripande trender inom digital PR som vi ser just nu här borta. Och en är ju då ökad kommersialisering. Det här är en extremt stark trend. Och en av världens största fashionbloggare från Filippinerna, Brian Boy, han har precis skaffat sig en agent som också jobbar med en massa andra kända skådespelare och författare. Bloggare tar ofta betalt för att skriva på redaktionellt utrymme. De flygs över hela världen. Vi ser också att allt mer av en annonsindustri växer fram kring de digitala medierna. Vi ser hur många sociala medietjänster verkligen letar med ljus och lykta och faktiskt prövar saker för att faktiskt kapitalisera på sina tjänster. Och det här är någonting som jag kan känna ligger en bit bortanför vår mediebubbla i Sverige. Eftersom vi har ju inte riktigt de volymerna. Så att vi behöver hitta mer kvalitativa sätt att kapitalisera på det här på. Men det är också en del avarter som följer med det här. Jag lunchade här i veckan med förra veckan med en av våra konkurrenter. Och vi satt och pratade lite grann och vi småskröt lite grann och var deras sidan. Och om hur bra relationer vi hade med inflytelserika bloggar världen över. Varpå den här killen då berättar att deras stora hemlighet är att de har en annonstariff. Och jag fattar ingenting, men då visade det sig sen att de helt enkelt har ett system för att betala bloggare för att skriva. Och det här gör ju mig förstås oerhört ledsen och lite orolig inför framtiden. En annan stor trend skulle jag säga är ombudsmarknadsföring. Kallas också ofta för multilevel marketing eller peer-to-peer i någon form. Och det här är en väldigt spännande trend och det känns som att den här kommer lite grann i kölvattnet efter den stora gamification-trenden där alla skulle skapa badges och vinna poäng och tävla mot varandra. Gamification lever i allra högsta grad fortfarande, men mycket av den här teknologin som har ploppat upp i bakvattnet av det här. Och här ser vi då att många innovativa sätt för att faktiskt nå ut med sin marknadsföring och sitt erbjudande via tredje part är någonting som
någonting som vi ser väldigt starkt. Som exempel kan man säga att många börjar upptäcka nu att det är inte så många som faktiskt besöker företags brand pages på Facebook. Jag har sett någonstans att medeltalet på hur många brand pages vi besöker som användare i månaden ligger någonstans mellan 2 och 5 sidor. Men man kanske är fan av 45 sidor. Och det där gör ju att man kanske lägger en ganska stor investering på att skapa content på sin Facebook-page. Men nu finns det en hel del som satsar på att låta användare själva sätta upp alltså flashbutiker i sina egna newsfeeds som tillåter affiliate-försäljning via olika plattformar, till exempel inom Facebook. Och det här är någonting som vi ser väldigt mycket i, och det här gör ju att man kan komma närmare människors egna annonsnätverk eller egna nätverk. En annan svensk spelare som är intressant är Menu, där man kan lägga en artistsång eller video på sin egen blogg, och så får man vara med och dela på intäkterna eftersom man hjälper till och delar själva klippet. En spännande utveckling onekligen. En annan stark trend som har faktiskt vaknat ganska långt innan, skulle jag säga, Salesforce gjorde det här och uppmärksammade uppköpet av Radian 6, så är ett stort fokus här i USA på just monitorering nu. Och vi skämtade lite grann på kontoret igår faktiskt och sa det att det här, alltså analytiker och monitoreringsexperter eller avlyssningsexperter eller lyssnaexperter, jag vet inte vad vi ska kalla dem, men det är onekligen på det sättet att det är väldigt spännande att se hur, vi skämtade om det på jobbet igår, att det här kommer att bli en egen yrkesgrupp, trodde vi. Och säkerligen också en ganska välbetald yrkesgrupp. Eftersom vi vet redan nu att så många av de listade för storföretagen här i USA har verkligen satsat stora pengar på att lyssna på sociala medier. Och det här är också någonting som vi jobbar med väldigt fokuserat. Vi har även anställt monitoring-specialister. Och det fascinerande med det här är att äntligen så känns det som att många företag har tagit till sig det vi så många har sagt i så lång tid, att det är viktigt att börja med att lyssna. Och det ger lite hopp om framtiden, att man faktiskt nu lägger väldigt mycket stort fokus och man allokerar också budget för att lyssna, och inte bara lyssna, att faktiskt göra någonting med den här datan sen, vilket är den stora hemligheten till framgång förstås. Så att det här skulle jag säga är de tre stora trenderna som jag ser inom digital PR. Sen finns det ju mer övergripande trender vad det gäller sociala medier och det digitala medielandskapet. Men avgränsat digital PR så skulle jag säga att det här är de trender vi ser. Men jag skulle ändå vilja ta tillfället i akt där för att faktiskt prata lite grann om digital PR och PR 2.0. För det är ju så att det har ju hänt en massa saker inom de olika disciplinerna, och så även inom PR. Och i det här fallet så skulle jag vilja lyfta det att det finns några nya element i PR 2.0 eller digital PR eller vad man nu skulle välja att kalla det. Och jag brukar sammanfatta det att de skillnaderna kan klumpas ihop i två olika delar. Och det ena kan vi säga, där det har hänt otroligt mycket inom PR-branschen globalt sett, då brukar jag kalla det för content creation. För tidigare så var PR otroligt textdrivet. Men att ha en textdriven PR fungerar helt enkelt inte längre. Och därför ser vi också att extremt många PR-byråer satsar på att plocka in duktiga
visuella människor som kan hantverket att göra information synbar och lätt att ta till sig. Och vi ser även en explosion av video-PR. Och det kommer att bli intressant att se hur video letar sig in till och med i pressmeddelandet allt mer framöver. Så att visuellt innehåll är en skillnad. En annan skillnad är att PR-toolboxen har ju idag egna medier, vilket PR inte har haft tidigare. Och dessutom så behöver man skapa innehåll som är interaktivt och delbart. Varvid den traditionella PR:en handlade mest om att skapa nyhetsvärdig information eller engagerande information. Men idag finns verkligen kravet på interaktivitet och delbarhet. En annan sak som jag tror är viktigt att peka på är att ett nytt område inom PR håller på att växa fram. Och det är community management. Och för tidigare så har man inom den organiserade kommunikationen, och det här är ganska galet på ett sätt, så har man tänkt att okej, de som redan är fans, de som är lojala, de som är våra vänner, de som köper våra produkter, ja, de är ju ett PR-problem som redan är löst. Alltså kan vi fokusera PR-insatserna på de som inte är våra vänner än, de som inte är våra kunder än, och så vidare. Men i det nya medielandskapet så ser vi att det där fungerar inte riktigt. Man kan inte glömma bort sina fans. Och varför skulle man glömma bort sina fans och sina lojala community, sin tribe eller vad man nu vill kalla det? Om man glömmer bort dem, då går man ju miste om det faktum att de har ju den allra största påverkan i sina egna nätverk, till skillnad från om företaget eller organisationen försöker prata med dem direkt. Så att där ser vi då, och jag tycker att 80-20-regeln är en bra regel för att beskriva community management. Det vill säga att du ger och delar med dig 4 gånger av 5. Så att du lyfter fram och du talar om andra och du hjälper andra 4 gånger innan du den 5:e gången kan pusha dina egna grejer och slå dig själv för bröstet. Det är också spännande att se hur PR faktiskt också handlar om tjänster och kundservice i allt större utsträckning. Att bygga bra relationer med människor ser vi idag handlar inte bara om att ge dem rätt information. Utan om de kommer till ett ställe för att faktiskt få rätt information så kanske de också vill ha en tjänst. Jag tycker Bredbandskollen är ett utmärkt exempel på just det. Att det är ett bra sätt att bygga goda relationer med att faktiskt erbjuda en tjänst istället för att erbjuda information enbart. Vi ser också att CRM och PR gifter ihop sig. Och det här har varit en trend ända sedan Obama vann presidentvalet. Där det ju var väldigt mycket en databasseger. En person som en gång skänkte $5 oavsett var i USA han eller hon bodde, möttes sen av samma information, samma kommunikation, samma budskap som andra som hade skänkt $5. Och med den stora datamängderna som finns där ute så är det helt uppenbart att också inom PR-världen så behöver vi ha ännu bättre koll, ännu bättre databaser på de olika opinionsledarna, opinionsbildarna, både digitalt och analogt. Och sedan förstås att man kan bygga publik, vilket var svårt att göra via publicitet i Financial Times eller Dagens Industri liksom över en lång... För man bygger ju egentligen då tidningens publik, om man ska vara krass. Men idag så kan varumärken bygga sin publik själva och här spelar PR en viktig roll. Och där skulle jag vilja liksom sammanfatta 3 saker som jag tycker att det som gör att många svenska inom marknadsföringsvärlden, många svenskar är väldigt populära och framgångsrika här borta i New York. Och där skulle jag vilja liksom bevisa då med 3 teorier som faktiskt kan hjälpa ert digitala PR-arbete att landa rätt.
genom att titta på de här sakerna. Så att, då tänkte jag prata kort om hjältepyramiden, gåvostatus och 1-9-90-regeln. När det gäller hjältepyramiden så har saker och ting vänts upp och ner på webben i en stor utsträckning. Och tidigare så hade man som PR-proffs bara två val. Om jag hade en nyhet eller en potentiell nyhet eller någonting att berätta, då kunde jag välja att antingen så pushar jag den här så fingerfärdigt och så riktat och så vinklat så som jag någonsin kan. Eller så kastar jag den i sopkorgen. Men i det här nya medielandskapet så ser vi det att det här push-paradigmet verkligen måste få ett slut. Och vi ser att de som lever kvar i push-paradigmet har verkligen en låg framgång. Och om man tittar på många av de framgångsrika företagen så kan man se det att de accepterar att det är inte varumärket som är hjälten längre, utan det är användaren som är hjälten. Och i det här fallet så kan vi se hur hjälten rör sig fritt inuti den här pyramiden. Det är de själva som de väljer om de vill gå till det som pushas från varumärket. Eller om de vill gå till varumärket för att skaffa sig information, alltså en pull-effekt. Eller om de har någonting att säga till varumärket. Och därför så gäller det för varumärken att ha en strategi som tillåter människor att själv välja vilken typ av information de vill ha. Det blir en sorts opt-in-ekonomi på kommunikationssidan. Och det här är väldigt spännande, men många varumärken fortfarande missar ju då det faktum att det är minst lika viktigt att jobba med pull som med push. Och ett tredje lika viktigt ben, det är ju faktiskt att många vill ju prata med den. Och då gäller det att finnas där. Många missförstår det här om att det handlar om att starta konversationer. Men starta konversationer behöver inte vara fokuset. Utan man kan börja med att se till att man svarar på tilltal och att man hjälper till i den mån människor vill. Och att man finns där och kan pusha meddelanden i den utsträckningen som människor faktiskt själva vill ha det. Och allt det här ska ju då syfta förstås till att göra människorna till ännu större hjältar inuti pyramiden. Göra dem ännu mer fria inuti pyramiden. För ju friare de blir och ju friare man kan skapa dem, desto större blir engagemanget. Och desto mer kan de vara hjältar i sina egna nätverk. Det här är inte en särskilt snygg slide, men den är snabbt gjord. Och här skulle jag också vilja lyfta att just PR-budskap har gått mot att förlita sig egentligen på de Huitfeldtska nyhetsvärderingarna om vad som faktiskt är en nyhet. Och det där har ju vi i PR-branschen tjatat om under många år. Vad är en nyhet? Vad är inte en nyhet? Det där är inte nytt. Det där bär inte på en konflikt, så det där kommer att bli svårt att nå ut med. Men att försöka bearbeta de digitala medierna, att försöka bearbeta till exempel bloggare med ett nyhetsvärderingsfokus är väldigt svårt. Eftersom bloggare är inte journalister. Och journalister triggar på nyhetsvärde. Och bloggare triggar på engagemang. Så bloggare triggar på det som engagerar dem och journalisterna triggar på det som är nytt. Och det här gör att vi behöver en ny medielogik för det sociala medielandskapet. Och i de här sammanhangen så gillar jag när det pratas om gåvostatus eller gift status. Och där kan man ju då se att vad som gör att människor delar sinsemellan, det är ju inte för att vara snäll med någon ansiktslös person på varumärket i regel, utan det är helt enkelt för att stärka sina relationer. Och därför blir det då viktigt att ställa sig frågan att har det här PR-värdet, det här PR-budskapet som vi har tagit fram, har det nått gåvostatus och kan det nå gåvostatus i de här olika leden? Och
det här är någonting som gör att man faktiskt väldigt många corporate budskap kommer på skam. När man ställer sig frågan, varför skulle någon vilja dela det här med någon av sina bästa vänner? Vilket värde skapar det för dem i det horisontalledet? Och det här är viktiga frågor som man behöver ställa sig och som faktiskt har inverkan på hela företagets informationsgivning. Hela organisationens informationsgivning. Så att faktiskt ta sina budskap, sina tjänster och fråga sig om når det här gåvostatus för människor emellan. Och det är en väldigt kraftfull taktik för att lyfta budskapen helt enkelt. Jag skulle också vilja prata lite grann om hur viktig 1-9-90-regeln har blivit. Det här är ju en gammal regel som har funnits under väldigt lång tid. Och det är, jag vet inte om det är antropologi eller om det är socialpsykologi eller beteendevetenskap. Men vad man har kommit fram till är att människor i stor utsträckning indelar sig i olika ämnen på ett ganska spännande sätt. Och ofta kan man se rent statistiskt att man indelar sig efter 1-9-90. För att ge ett exempel, om 100 människor läser en blogg, då kan det under ganska lång tid vara rätt tyst på den bloggen i kommentarsfältet. Men så kommer den här 1%en och faktiskt lägger en kommentar. Vad vi ser då är att då blir det plötsligt intressant för ytterligare 9 att faktiskt haka på. Så de är då intermittent contributors och inte igångsättare på det sättet. Och då plötsligt blir det intressant att följa det här för de här 90%en. Och jag säger det här för att det här är någonting som ställer krav på vår kommunikation på den sociala webben som företag och som organisationer. Jag ser så många kampanjer och olika typer av allt från pressrum till olika pushade meddelanden. Och det är att man måste catera till olika nivåer i den här engagemangspyramiden. Det måste finnas någonting för de allra mest hardcore fansen att göra för att få vara medskapare. Det måste alltså finnas någonting för den här 1%en att verkligen få utlopp för sina behov. Det måste finnas någonting för de här 9%en. För att om det inte finns någonting för de här 1%en, om det inte finns någonting för de här 9%en, då finns det heller ingenting för någonting för de här 90%en att titta på och ta del av och tycka att det är roligt. Och det här är en ganska bra modell till exempel om ni vill bygga en kampanjsajt. Och då kan man tänka sig att det bör finnas någon form av crowdsourcing så att de som vill vara med och bygga sajten och bidra till sajten, de här 1%en, de måste ha den möjligheten. Sen finns det de som är engagerade men som har bråttom, som inte hinner göra mer än att kanske lägga en kommentar eller vara med i en tävling. Eller på något sätt göra tummen upp till deras kompisar som är heavy contributors. Och om man kan skapa en levande fora kring de här 10%en, då kommer de här övriga 90%en ha roligt och nyttigt på sajten. Men ofta så ser man att de flesta digitala PR-initiativ faktiskt bara skjuter in sig på en av de här. De kanske skapar en crowdsourcing-kampanj som kräver extremt mycket av användaren, men man glömmer alla de andra lagren. Eller vice versa. Man skapar en kampanj som är extremt enkel att vara med i. Man behöver bara klicka för att vara med i kampanjen. Men man tappar de här som faktiskt hade velat gå ännu djupare och vara med och skapa innehållet själva. Så därför skulle jag vilja säga att om jag säger någonting viktigt idag kring vad som har hänt med digital PR så är det den här
barnsligt enkla modellen, men samtidigt så är det någonting som jag känner att det här är någonting jag brinner för att nå ut med. För det har också dykt upp en del röster som menar att PR är inte någonting vi behöver i den här transparenta världen vi har. Och menar på att det enda man behöver är en bra produkt eller tjänst, så kommer det där att gå av sig själv. Men jag menar då att det spelar ingen roll om man har bra kommunikation. Har man bra kommunikation men en dålig produkttjänst, ja, då får man dålig PR som resultat av det. Eller omvänt, om man har en bra produkt och tjänst men man kommunicerar oerhört dåligt, ja, då får man också dåligt PR på grund av det. Så att idag så är det enda sättet att faktiskt skapa bra PR, det är att se till att man företräder en bra produkt och tjänst, och att man också skapar bra kommunikation kring det här. Det är så vi behöver se det. Eftersom det fungerar inte. Tidigare så kunde man ändå med fantastisk marknadskommunikation skapa en känsla och en upplevelse kring ett varumärke som faktiskt inte stämde. Men det där går inte längre. Och dessutom så med dålig kommunikation så blir det väldigt svårt för varumärken idag i det här otroligt transparenta och konversationsdrivna klimatet att faktiskt lyckas. Så jag hoppas ni förlåter mig den teoretiska sliden, men det här är någonting som jag själv verkligen brinner för och tycker att förtjänar att sägas. Så det här tycker jag är roligt. Några saker som Sverige skulle kunna lära USA. Det går ändå bra för svenska marknadsförare här i New York. Det finns många svenskbyråer och jag skulle vilja säga att vi gör ett riktigt bra jobb här borta, i synnerhet i den digitala världen. Och där så skulle jag verkligen vilja bara lyfta fram några få saker som jag ser att Sverige faktiskt skulle kunna lära USA. Och det här tycker jag är någonting som är spännande, att titta just på kvalitet i relationerna. Och det här är någonting som jag tror kommer av att vi har ju inte de siffrorna, vi har inte de numren, vi har inte de antal followers och de stora konversationsvolymerna i Sverige. Och därför så blir det naturligt för oss att istället fokusera på kvalitet i relationerna. Men det där försvinner lätt i USA, där ett varumärke som inte gör ett särskilt bra jobb ändå kan ha ett extremt stort följe, men en extremt låg engagemangsnivå. Där spamkonton lätt kan komma upp i 25 000 followers genom olika tekniker. Och på det sättet skapa sig någon form av inflytande. Just nummer imponerar ju, som vi alla vet, imponerar ju väldigt stort här i USA. Men där känner jag att det svenska arvet, att faktiskt fokusera mycket på kvalitet i relationerna, är någonting som verkligen ger oss en fördel i vår syn på marknadskommunikation. Vilket för oss över då till den andra spaningen kring vad Sverige skulle kunna lära USA. Och det skulle jag vilja säga är just fokuset på engagemang. Om vi tittar på svenska varumärken så upplever jag ofta i samtal att man har en stor förståelse om att det handlar inte om att på något sätt bygga hur stora följen som helst, utan man vill göra bra saker, annars kan det vara. Och om människor inte engagerar sig och pratar tillbaka och deltar, då ser man heller inte värdet. Där har USA fortfarande mycket att lära, eftersom man har detta extrema plattformsfokus. Huvudsaken man finns på plattformar och verkligen pushar i en rad olika plattformar, så har man på något sätt åtminstone gjort sitt. Och den här top-down-mentaliteten
känner jag är någonting som vi har klarat oss bra ifrån i Sverige. Där ett stort varumärke ofta kan stå i en underlägsen ställning gentemot en klagande konsument. Medan här i USA så försvinner ofta de klagande konsumenterna ganska lätt i den stora, gråa, anonyma massan. Jag skulle också vilja lyfta att vi i Sverige har en väldigt fin integritetsdebatt som jag känner saknas mycket här borta. Jag tror att det kan ha att göra med delvis att vi är early adopters. Vi har en extremt hög bredbandspenetration. Vi är många som har väldigt aktiva röster och som driver frågor, och vi gör det starkt och vi brinner passionerat för det här. Och att eftersom vi inte är så jättemånga så kan enskilda personer verkligen få de här starka rösterna. Jag tror också att det kan ha att göra med vårt starka liberala pressetiska arv som gör att vi har en väldigt hög svansföring i den här debatten. Och den här debatten är någonting som jag saknar mycket i USA, där det mer handlar om hur får vi in människorna i våra system och hur kapitaliserar vi på det. Men det är inte bara Sverige som kan lära USA en massa saker. Det är ju också att, ja förresten, Johan Lange, tjena Johan, säger att mobilitet är ju hett i USA. Och det måste jag säga att det är det ju absolut. Och där så måste man säga att PR-världen har inte riktigt kommit i kapp ännu. Så att där känns det som att det är mycket innovation på mobilsidan. Men det som pushas från marknadskommunikationssidan är mycket reklamfokuserat och inte så mycket PR-drivet skulle jag säga än. Så att definitivt är mobiliteten en het trend sett till om man lyfter blicken lite grann och tittar på det digitala medielandskapet som helhet. Så, men jag skulle vilja också lyfta fram tre saker som faktiskt USA kan lära Sverige. Och det skulle jag säga, och det här knyter ju an lite grann till det Johan lyfte om mobilitet. Att man är duktiga i USA på att använda alla kanaler. Och när jag säger använda alla kanaler så säger jag inte att man använder dem på ett perfekt sätt. Men man ser åtminstone till att flytta ut så mycket man kan i det sociala molnet. Har man en rad olika pressbilder, man har produktbilder, man har videos, ja, då skulle jag vilja säga att man är ganska duktig på att tagga upp de här och pusha upp dem. Och man är också ganska duktiga på att verkligen anpassa de här olika kanalerna grafiskt sett. Och man skapar Facebook-applikationer och det finns, upplever jag, snart nästan inte en sida som man kan inte, man måste ta del av någonting på för att kunna ta del av någonting på Facebook så måste man klicka i gilla innan man släpps in i systemet. Så att de är väldigt flitiga på det här. Och även om det lämnar en del i övrigt att önska så är man samtidigt väldigt duktiga på att faktiskt komma ut på de olika kanalerna. Och faktiskt så skulle jag vilja säga, och det här bär mig emot, men faktiskt så skulle jag säga att det ibland så verkar som att det är bättre att finnas än att inte finnas. Även om kvalitetsaspekten kan diskuteras. Så just att man faktiskt plockar in alla kanaler i ett tidigt stadium är någonting som jag upplever att de amerikanska företagen har kommit långt på. Jag skulle också vilja säga att det finns en större budgetseriositet här. Här pratas det inte så mycket om att enbart delta i konversationen för sakens skull, att någon marknadschef ska sitta någonstans och berätta vad han eller hon hade till lunch, utan här är det tydligt avvägt att nu satsar vi de här pengarna och vi satsar mycket pengar på det här och det här är det sättet som vi tänker räkna hem det på. Och om inte det här uppfylls och om man inte gör det här på ett seriöst sätt så ryker ett antal huvuden.
Så att på det sättet så har man skulle jag säga, en väldigt affärsmässig inställning till att det faktum att vi har en rad ny olika möjligheter med PR-möjligheter i det nya. Budgetseriositet, gillar det ordet. Ja, det är lite ny på kommentar där. Vilket för oss till egentligen att någonting som amerikanerna ändå är bra på. Och nu har jag klagat, förstås. Nu har jag klagat på det här fokuset på de stora siffrorna. Och det går också inflation, skulle jag säga, i här att många byråer, man dras in i det här att man måste krydda siffrorna ordentligt. Bara för att visa hur många man har nått på gammalt hedligt annonsmaner. Hur många impressions eller hur många eyeballs har en kampanj nått. Men det oaktat så ger man sig ändå inte ut utan att först bestämma hur vi ska räkna på det här. Och ur det perspektivet så tycker jag det är någonting att lära sig från. Vi måste skilja på vad vi gör i sociala medier som privatpersoner och som engagerade individer. Men att befinna sig i det här utrymmet som företag, som vinstdrivande eller som ideell organisation, så behöver man en strategi, och till implementeringen så behöver man knyta resultat. Annars så spelar det kanske inte någon roll om man gör bra saker heller, för det är svårt att veta. Några saker innan jag avslutar så tänkte jag köra en liten bonus. De vanligaste frågorna jag får om att faktiskt bo i New York och flytta över dit och jobba här har faktiskt inte så där jättemycket med digital PR att göra, till mitt stora förtret. Utan de vanligaste frågorna jag får, det är: hur är det att bo här? Och ja, det är lite annorlunda. Och jag känner ändå att jag överlever. Det som är dyrt här är ju att skaffa sig ett boende och att ha kvar ett boende. Men i övrigt så vet ni ju att dollarn är ju inte superstark. Och det här gör ju att det är billigt att äta, det är billigt att gå på fin restaurang, det är billigt att åka taxi, det är billigt med public transport, det är billigt att gå på museum, och det finns en rad fantastiska parker här. Och om man gillar shopping, vilket jag borde kanske ta en större intresse av, så har jag hört att den här stan ska vara helt okej också. Så där har ni lite grann om hur det är att bo i New York. Så med det så tänkte jag tacka för mig och öppna upp lite grann för frågor, om det är någon som har några sådana. Det finns det. Och här har jag hur Bengt också. Jajamän. Kan vi göra så att vi laddar upp den här, eftersom den ändå ligger i systemet, kan lägga upp den i nedladdningsapplikationen så folk kan plocka PowerPointen direkt? Ja, då gör jag absolut. Det. Absolut. Byter sida här sen. För då kan ni ladda ner den, det var några som frågade efter det. Vi ska gå till vår diskussionssida här. Så, sen ska jag starta min kamera också. Ja, jättespännande, Jerry. Jag har antecknat hårt och flitigt här och har någonting att tänka på efteråt. Vi har lite frågor, vi har inte så mycket tid. Men vi tar den tid vi har. Du svarade Johans fråga om mobiliteten redan då. Elvira frågar hur starkt Twitter är för business to business. Jag tycker man kan utveckla frågan överhuvudtaget, sociala medier och business to business. Ja, där skulle jag vilja säga att Twitter är oerhört starkt. Och jag skulle vilja säga det att vill man sätta agendan inom ett nischat B2B-område i USA så måste man gå via vägen via Twitter. Och här kan jag säga det att jag har faktiskt blivit överraskad det senaste året här över hur stora regionala skillnader det är
kring vilka olika plattformar man väljer att befinna sig på. Som till exempel så ser vi hur bloggarna är så otroligt starka och sätter agendan, och Twitter ofta nästan liksom följer efter det här i länder som Sverige och Tyskland. Medan i England och USA och Kanada så ser vi att det är konversationsvolymerna på Twitter som ligger snäppet före diskussionerna på bloggar och i forum och på andra konversationsdrivna medier. Så där skulle jag säga att de flesta i B2B-världen som jobbar med marknadsföring har en väldigt aktiv Twitter-närvaro. Och de pratar om sitt yrke, sina produkter, och det byggs små nischade communityn på ett sätt här, skulle jag säga, som vi inte riktigt ser i Sverige. Det tror inte jag har att göra med att vi i Sverige är sämre på något sätt. Men det blir liksom ett annat konversationsklimat om man säger att det är 10 000 människor som är inblandade i inköp av affärssystem. Det finns ju inte så många människor i Sverige som kan bygga ett sånt community, men här kan det finnas en sån bubbla. Och man måste vara någon i den bubblan och ha en röst där för att faktiskt ha en ställning och en status. Så att på det sättet så tycker jag att det är väldigt spännande att se de här mikroorganismerna som finns kring de olika B2B-nischerna och hur mycket och hur flitigt det talas där. Och där skulle jag säga att trenden är snarare så att istället för att det skapas lokala, vad ska vi kalla det för, diskussionsorganismer, så söker man sig mer till det globala samtalet som ofta drivs från USA, åtminstone när det gäller västerländsk konversation. Spännande. Business to business är någonting som vi har talat lite om här tidigare, och vi kommer definitivt tillbaka till det i höst. Det är en sån här grej som det finns stort intresse för. Mycket funderingar runt sociala medier och business to business. Nu ska vi se. Nina Bohl sa någonting om att det här med gåvestatus är intressant. Att se till att det jag vill berätta kan vara fulfilling and fun. Nu minns inte jag riktigt sammanhanget där. Så att jag kan gärna utveckla lite grann kring gåvostatus kort bara. Och där är det ju så att ofta så måste man börja tänka sig det, att i tredje led, varför skulle person A vilja berätta det här vidare till person B? Man skulle kunna säga att gåvostatus är medielogiken bakom word of mouth. Och där så har vi under på tok för lång tid försökt pusha nyhetsvärde i de sociala kanalerna. Istället för att glida bort lite grann från nyhetsvärdet och tänka sig att har vi någonting som är nyhetsvärde, ja då kanske vi ska använda de traditionella medierna som vi vet verkligen gillar nyheter och jobba med de traditionella medierna när det gäller nyhetsvärde. Och inte behålla det fokuset när vi vill jobba i digitala kanaler. För att människor är trots allt inte, de hänger inte på webben bara för att vara någon sorts informations- och nyhetsabsorbenter som svampar, som suger åt sig nyheter. Utan man vill vara delaktig, man vill ha roligt. Det ska verkligen inte underskattas att man vill ha roligt på webben. Man vill engagera sig, och på det här sättet så tycker jag att gåvostatus är ett bra komplement till nyhetsvärde som sätt att tänka på hur man skapar spin i de olika världarna, traditionella medier och sociala medier. Mm-hmm. Jättebra. Ja, det är precis det Mitch vill prata om där. Det var jättespännande. Det var faktiskt ett nytt sätt att se. Bra. Elvira säger igen, här misstänker att kulturindustri kan vara fokus mycket nu. Kan vara i fokus mycket nu i kultursponsring och så vidare. Och det var väl också följd av det, liksom att skapa det värde, att bygga värden, skapa värden som värda dela. Är det någonting som du har någon kommentar på? Ja, jag skulle vilja säga att eftersom det, New York är ju sådär väldigt vibrerande när det handlar om kultur, och många kulturinstanser och museum och sådana saker satsar väldigt mycket på sociala medier. Och det jag skulle vilja säga att det man gör bra där, det är att man vet att det finns ett engagemang där ute som man behöver inte pusha
hela tiden. För man vet att Naturhistoriska museet har säkert hur mycket trafik som helst till sina kanaler. Man gillar Naturhistoriska museet. Man följer gärna dem om man är intresserad av naturhistoria. Och där jobbar man bra med att se till att finnas för dem som kommer till en. Snarare än att jobba med ofta så är det kostsamt att driva push-kampanjer. Så det tycker jag är spännande att se hur man gör. Och eftersom det är så stora volymer ofta, så kan man då få en publik på Twitter eller på YouTube eller på sin företagsblogg på tusentals åter tusentals människor som man med ett knapptryck då sen kan nå ut till. Så är det många som ser att det här är en kraftfull kommunikation som man inte kan förbise helt enkelt. Och för att koppla tillbaka också lite grann till business to business, så det är väl där jag ser att extremt mycket kommer att hända. På den snabbrörliga konsumentmarknaden så är kampen om utrymmet, kampen om att vara klassens clown och att underhålla de stora massorna, den är ganska tuff och väldigt kreativitetsdriven idag. Men ingen köper ju ett affärssystem för 15 miljoner kronor för att man har garvat åt en kampanj. Utan där så tror jag att det kommer vara mycket mer drivet av att reviews, människor ger omdömen, människor ger personliga rekommendationer och det skapas globala organismer på business to business nivån. Och här har vi ju sett då, det har ju länge varit som så att tittar man på de olika forumverksamheterna så har man sett att forum har ofta organiserat sig efter intressen. Men jag har alltid tyckt att det var märkligt att vi inte ser samma forumvärld och inte har gjort det på lång tid kring yrken. Och det var också därför som jag startade PR of Sweden, för jag tycker att det borde finnas ett intresse kring ett yrke, kring en profession, att samlas och att prata. Och här tror jag att ett sånt initiativ som PR of Sweden skvallrar lite grann om att vi kommer att få se att yrkesgrupper på ett globalt plan sluter sig samman, de hjälper varandra och de börjar utveckla sin kompetens i samtal och genom referrals av kunder och reviews av bra säljare. Så det här tror jag är en jättespännande sak vi kommer få se de närmsta 3 åren på B2B-sidan. Jättebra. Vi börjar närma oss slutet, men jag tänkte att vi inte skulle ha jättebråttom att avsluta det eftersom vi ändå har dig med här. Så att de som vill få givetvis lämna, det har folk redan gjort, men att vi tar några minuter, drar över tiden bara. Kim frågade om Panini-kampanjen i Stockholm ett exempel på det du pratade om förut. Det var alltså då i samband med gåvostatus, antar jag. Jag har inte sett den och Jerry har inte sett den heller. Men frågan är om det är någon annan som har lust att kommentera det. Jo, faktiskt. Du vet, känner du till det? Jag har faktiskt sett. Ja. Det är väl den här där man genom att bjuda in människor till sin Facebook-sida så ska man, jag vet inte om alla som är inbjudna blir bjudna på lunch eller om man måste komma upp i ett visst antal för att få en gratis lunch. Men jag tror att kampanjen bygger på någonting i stil med att man ger bort 10 000 luncher eller någonting sånt. Och jag skulle vilja säga att den där typen av kampanjer, rätt eller fel behöver vi kanske inte gå så djupt in på, men den där typen av kampanjer är ganska signifikanta för den typen av kampanjer vi ofta ser i USA. I Sverige så växer ju ganska omedelbart den här debatten om att är det verkligen rätt att på det här sättet tvinga in människor till fans? Men den där diskussionen uppkommer aldrig riktigt i USA. Och på ett sätt så kan man ju åtminstone ge sin kompis en, eller själv få en gratis lunch. Så oavsett om vi tycker att den här kampanjen är rätt och riktig eller om den kunde ha gjorts bättre eller om den är helt genial. Oavsett det så ser vi ju att det här med gåvostatus verkligen har en förmåga att sätta spin och att på det sättet påverka agendan, för att det här är någonting som vi människor går igång på.
Men det gäller ju också att vara relevant. Vilket kan vara det som är svårt just med marknadsföring i sociala medier. Det är lätt hänt att man blir tramsig och engagerar en massa människor men inte driver försäljningen. Men i det här fallet så tycker jag det låter som att Panini, jag menar, de gör goda sallader och schysst lunch. Och på det här sättet så får de fler människor att testa hur bra de faktiskt är. Så att jag ser definitivt logiken bakom kampanjen utan att ha sett den allt för noga. Johan frågar här, varför böcker, bloggar, texter rekommenderar Jerry att läsa om ni vill djupare in en 10-stegsmetoder gällande funktionaliteten av kommunikation och beteenden i sociala medier? Har du något bra att hänvisa till? Lista eller så? Ja, definitivt så finns det ju en hel del böcker. Och jag, min erfarenhet av den litteraturen som skapas just nu, det är att om du läser någonting från Malcolm Gladwell eller Guy Kawasaki, eller du läser någonting från alla de här gurusna, alla har ju en egen bok idag. Och där skulle jag säga någonstans att man kan följa deras bloggar istället. Och många av de här böckerna, som ofta är amerikanska, de gör en poäng. Och när man har fattat den poängen så kan man nästan lägga ifrån sig boken. Så att på det sättet så skulle jag inte sätta en allt för hög tilltro till litteraturen. Tyvärr så skulle jag också säga att vi har inte riktigt kommit så långt att vi har börjat få bra böcker ännu i hur man professionellt arbetar med strategisk kommunikation i den här nya världen. Det finns en rad fenomenbeskrivningar som The Tipping Point, The Long Tail. Det finns en rad sådana här och de är jätteviktiga och bra att lära känna. Men jag väntar fortfarande själv på den här boken som faktiskt ska på ett rakt och enkelt och icke-krusidulligt sätt faktiskt ta bort lite grann av magin och trollkonsten kring att jobba strategiskt med kommunikation i sociala medier och faktiskt sätta det i sin kontext. Jag tycker att Brian Solis har skrivit två bra böcker när det gäller PR. Putting the public back in public relations och nu senast här Engage. Tycker jag är bra böcker, de är lätta att ta till sig. Och jag återvänder också ofta till Chris Brogans Trust Agents. Vilket visar bra om hur olika influencers fungerar på webben. Men de är ju andra sidan inte så djupa. Så för intelligenta människor som jobbar med hårda krav från ledningen så är det mer kanske en sån här nattduksbordsläsning än vad det är en handbok till att göra riktigt bra saker på webben på ett strategiskt sätt. Så där skulle jag säga att häng med på bloggarna och så får vi hoppas att någon kommer med att den riktigt bra litteraturen börjar komma i kapp det här området. Man kan väl säga så här att tipsa gärna böcker som ni läser för alla kan nog bidra där. Man stöter på, lägg ut dem på Twitter eller något sånt där. Hitta på någon bra tagg för det så får vi bra recensioner därefter. Nu börjar vi faktiskt få ansås att vara färdiga. Hade tänkt att fråga dig någonting om myndigheter, amerikanska myndigheter i sociala medier. Jag tänker låta bli att göra det trots att jag verkligen vill höra det. Så vi tar det en annan gång. Det har varit jätteroligt att ha det här, Jerry. Verkligen kul att ha det här. Ja, det var superkul att få vara med igen. Och sen så, jag älskar ju den här webbinarserien alldeles extra eftersom du Bengt har varit så fantastisk på att faktiskt använda Peer of Sweden för att promota webbinariet. Och det gillar jag extra mycket. Då får vi bra med liv och engagemang för det är så många som engagerar sig i den här webbinarserien. Så det tycker jag är ett litet extra plus i kanten. Ja, roligt. Jag tänker innan vi avslutar alldeles lägga ut en länk i chatten
Och det är samma sak som gjorde förra gången, en liten enkät. Den som inte funkade förra gången. Den kommer också komma i det mail som ni får med länken till inspelningen och sådana saker. Och sen. Men ni har den redan här ifall ni vill spontant svara på den. Vi kommer ladda upp, vi kommer gå till en ny sida nu som avslutning, och där kommer jag snabbt som tusan ladda upp själva PowerPointen så ni kan plocka hem dem och titta vidare på dem ni vill. Ni kommer att kunna titta på inspelningen någon gång under kvällen, kommer jag nog kunna göra ut länken senast i morgon bitti. Ja, tack för alla som har varit med idag, det var jättekul. Vi har varit uppåt en drygt 70-75 tror jag vi toppade på någonstans. Och som sagt, jättestort tack Jari. Och som sagt, vi ses igen. Ja. Tack själva. Ja. Hej då.